Det här, mina vänner, är den finaste pigsittare jag någonsin ropat ut. Titta på den. Vilket arbete. Spegla er i den. Perfekt kristallglas. Och så kan ni se hur vackra ni är. Får jag bud? Kan vi säga jämt 1000? 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 900. 900. 1000. 1000. 1100. 1100. 1150. 1150. 1200. 1200. 1250. 1250. 1300. 1300. Ska den gå för 1300? Första, andra. 2000. 2000 kronor bjudet. 2000. 2100. 2100. 3000. 3000. 3000. Ska den gå för 3000? 3000 första. 3000 andra. Gå bort. 3000. Han ska inte ha den. Då har vi en vacker kinesisk mat här. Får jag börja med 1000 kronor på den? Erik, vad håller du på med? Anna-Lisa speglar sig i den här. 3000. Vad klagar du för? Det är ju ni som får pengarna. Det är väl bra. För att det kan ju ta ett par år innan jag trillar upp in. Det är bättre att ni får dem nu. Då slipper ni dela med Sven och Anna-Lisa. Jag bara skojar. Huvudsaken är att han inte har fått den. Menar du Ingrids fästman? Nej. Han från utropningsnämnden. Herregud. 600 kronor! Bestämt Jenny blir nog glad åt den här, tror du inte det? Bara inte prata för mycket om att Anna-Lisa speglats i den. Dum är jag kanske, men inte ren idiot. 700 där, ja. 700 kronor. Och 700. 750 där, ja. 750! Och ingen mer. 14 000. Och 15 000, ja. 15 000. 15 000 kronor! 16 000! Ska det gå bort för det? Ingen mer! Det känns fint, va? Fint? Ja, du hör väl hur stålarna rullar in. Va? Lakan efter lakan, rakt ner i fickan bara. Ja, nu väntar jag bara på att det ska bli min tur. Att vadå? Ja, att slå vantarna i bordet och hålla auktion. Ja, vi har ju fyra hus proppade med gammalt skit. Jaha. Jaha, nu är den här chiffonjen upp i 10 000. Nej, men vad i helvete? Det blir inte Lena som bjuder. Jag hör inte. Vet du vad hon gav för den här? 750 spänn. Så fort en antikhandlare vill ropa in något så bjuder hon över. Ja, hon tror att hon gör bra affärer på det viset. 12 600 för en gammal chiffonjé. Vilka priser! Mm. Ikväll är du en rik man. Ja, då har vi den här vackra spinnrocken med vackra målningar på. Bernt! Ja, vad är det? Sälj inte gården. Ja, jag vet att den går på auktion, men du behöver inte godta det budet. Håll dig kvar. Snart är vi med i EU. Och då har du en guldgruva här. Jag vill inte ha någon guldgruva. Jag vill bara bli skuldfri. Det kan du aldrig bli. Tänk på arvsynden. Hallå, godsägaren. Hallå, fabrikören. Har du ropat in någonting? Ja. Hallå. En järnfil som du ska få i present. Ja, det är snällt. Jag ska baka in den i en limpa. Har du blivit en humorist på gamla dagar? Det trodde jag inte. Ja, jo, jag... Jag tänkte fråga dig en sak. Kan du ställa upp som vittne för mig? Vittne? Ja, i rättegången. Vad ska jag... Ja, alltså du ska intyga. Vad ska jag intyga? Ja, alltså... Att jag inte har... Att jag inte har stolt. Vad vill ni börja med? Ja, men måste jag... Ja, att jag inte har tagit betalt. 350, 350 och 400. Då måste jag erkänna att jag har fått hembränt av dig. Och druckit. Det är inte straffbart. Straffbart? Nej, men det är inte så jävla roligt att stå där och tala om vad man håller. Så du ställer inte upp då? Det är klart om det gäller livet.
livet. Eller om du avgör om du ska hamna på kåken eller inte. Ja, ja. Nej, vill du inte så. Ja, vi snackar då. Vänta nu. Jag kan ju bara intyga att du inte har tagit betalt av mig. Ja. Men det är ingen bevis för att du inte har sålt till andra. Tror du det? Tror du det? Nej. Nej. Herregud, det här blir bara värre och värre. Jag vet att du inte har sålt något. Men jag kan ju bara vittna om att du inte har tagit betalt av mig. Glöm. Ska du inte köpa korv? Nej. Jag har tappat matlusten. Ja, jag också. Det är fyra stycken. Får jag 500 kronor för fyra stycken. 200 kronor är det där, ja. 250. Och 300. Nu var det många som vill ha 250. Och 400, ja. Alltså, du är kvar. Ja, jag är. Har du ropat in någonting där uppe? Nej. Jag har gått på sightseeing, eller vad det heter. Kände du igen dig? Jo, jo. Men du har planterat skog på en del av våra gärden. Våra. Ja, det som en gång var våra, menar jag. De ville det. De? Ja, lantbruksnämnden, skogsvårdsstyrelsen och... Jag fick bidrag till det. Nu växer det värdelös gran där. Går bara använda till pappersmassa knappt det. En bräda från en sån där gran är så mjuk så att du kan trycka igenom en spik med bara tummen. Ja. Annars är det så likt. Ja, det verkar gå bra för de som har stannat kvar. Bra. Ja, de renoverar sina hus och har fina bilar. Verkar välbärgade här. Jo, jo. Om det nu inte är bankerna som äger alltihop. Känns det inte konstigt? Jo. Ja, det blir vemodigt nu när ni... Här har vi en av dagens bästa föremål. Ja, fan. Toppagryta. Jag som har levt på att reparera din bil, Evert. Ja, hur fan ska jag klara mig nu? Ja, du får väl leva på räntorna. Det ville väl ni också? Va? Ja, Evert och du. Vad ville vi vara? Lita på experterna. Jo, jo. Vi var inte lönsamma. Vi skulle bort. De sa att vi skulle få det bra om vi sålde och gav oss iväg. Vi fick 52 000 för huset. Och 18 000 för skogen och marken. Det var andra tider då. Morsan, kolla. Här fick jag för 60 spänn. Det är ju bara skräp. Det är 50-talsprylar. De är inne nu. Bonläpparna inte vakna för det. Hallå? Hej. Ska vi åka hem nu? Nej, jag ska bara slänga grejerna i bilen. Hur kul det är! Och då är det en viltonnatta som jag inte sa nu. Kan vi köra det nu då, ja? Ja, en viltonnatta. Och fastnar du? Tre man vill ha jobb i skogen. Mm. Arbetsgivaren nu? Harald ville att jag skulle vittna för honom. Vittna? Jag skulle intyga att han inte tog betalt för spriten. Och du hällde ju ut den. Just det. Jag ska stå inför tingsrätten och säga att jag fick en dunk hembränt gratis som min fru tvingade mig att hälla ut. Jag kan följa med intyga att det är sant. Den här är ju iskall. Vad vill du jag ska säga då? Ja, men sanningen, naturligtvis. Åker du dit för fan? Jag har ju redan åkt dit. Men de måste bara få veta att jag inte har tagit betalt. Nej, men det har du inte. Det kan jag inte. Ja, men det är bra. Inte reda pengar, eller vad? Va? Och att jag fixat bilen åt några gånger, det behöver du inte snacka om. Du vill ju inte ha betalt, det sa du i alla fall. Ja, fan, kan vi inte ha betalt av någon som har gett mig flera dunka mums? Jag vet inte om jag vill ha dig som vittne, Robert. Ställ igen upp. Jag tror inte det. Och 1300
Ska du vara med en gång till? 13 innan! 14, ja det är riktigt, nu är det mor som bestämmer. Och här är det riktiga kort att bjuda. Jag har väl 815 000 där uppe. Ja, 815 000 kronor. 815 000 kronor. Första. Andra. 20. 20. 820 000 kronor. Och jag har 825 där uppe. Nej. Och gården går bort för 820 000 kronor. Första. Andra. Tredje. Sånt för 820 000 kronor. Det är mässingfinast gården uppe på här, ja. Den vågen skulle jag vilja börja med 1500, men jag vet att ni är försiktiga. Så vi säger 8 till börja med. Har det? 500, det var ännu försiktigare än jag trodde. Hopp, 500 kronor. 600. 600 på många håll. Och 8 där, säger han direkt. 850. Mamma, tittar du? Jag provar kikaren. Ja, men titta, ett annat håll. Folk blir generade. Ja, det borde de bli som de ser ut. Åh, gud, bevare mig, vilka påmaskar. Nej, vad? Det hjälper inte hur mycket smink de klittar på sig. Åh, oh, men titta, men så kommer det här. Hey. Går du också på auktion? Nej, jag var bara ute och körde så fick jag syn på skylten här uppe. Har du ropat in något här? Jag har försökt. Men så är satans dyrt allting. Ja, det är det verkligen. Det här är Ivar, min man, och det här är John. Hej, hej. En arbetskamrat. Ja, på spargrisen. Ja. Uh-huh. Han sköter charkuteriet. Skärkötteriet, jaha, ja. Så det var du som fick kika? Ja, jag fick den inte. Jag ropade in den. Ja, just det. Ja, det är klart. Nej. Jag får väl kila. Ja. Ja, du får ha det så bra. Ja, detsamma, detsamma. Hej. Hej. Ska du inte krama honom en gång till? Du har en arbetskamrat. Jaha, det hoppas. Och en god vän. Ja, det märktes. Och det hoppas jag att han förblir, även då, om du bara åt som du gjorde. Bar jag mig åt? Ja, du vet vad jag menar. Pratar vi inte mer om det. Det förstår jag att du inte vill. Jaså? Du kanske inte ska tala så högt om hur man bär sig åt. Vi pratar om det där när vi kommer hem. Som du bar dig åt. Säger den som faller om halsen på en, vem som helst. Det var en arbetskamrat. En vilt främmande karl. Som sagt, vi pratar om det där när vi kommer hem. Ja, vi har mycket som vi ska gå igenom. Hej. Hej. Ska du bära vatten? Ja, just det. Just. Jag kom att tänka på en sak när jag såg er. Kommer du ihåg att jag ringde dig för några år sedan? Minns jag väldigt väl, ja. Jag trodde det skulle gå fortare, men nu har det alltså skett. Ja, herregud, så ledsamt. Ja, det är sant. Jag har ju slutat i nämnden, så jag skulle överhuvudtaget inte lägga mig i det här. Nej, jag kan inte låta bli. Det är väl en yrkessjukdom. Jag tycker att ni ska se till att ni kommer över det här. Kommer över? Ja, införlivar. Vad fan säger du? Det är mitt byråkratstråk. Min fru säger att det sitter lika fast som tungan. Jag tycker att ni ska köpa den här gården. Ja, vänta nu. Det är inte så vansinnigt som det låter. Men det är värre. Menar du att vi ska bli bönder? Eller är det skogen vi ska överta? 150 ton land kalhyggen. Just det, skogen är avverkad och därför blir det ett lågt pris. Och nästa år är vi med i EU och då kan ni sälja det här fina huset till någon tysk för lika mycket som ni gav för alltihop. Och så har ni marken och skogen gratis. Sen då? Vad ska vi göra med det? Titta på gräset som växer. Jag har en gård några mil norröver så jag har kollat upp EUs stödprogram för glesbygden. Ja, av egen intresse alltså. Det finns mycket att hämta där. Vänta lite, vad är det man kan hämta? Ja, vi tillhör stödområde 3, så det är ganska mycket. Det är miljöstöd, det är ekologiskt stöd, det är arealersättning, det är kompensationsbidrag. Och, ja, till och med för stenmurarna kan man få betalt. Ja, sådana finns det ju ganska gott om på den här egendomen. Kallas för kulturbidrag. Du ska inte följa mina råd. Ja, förlåt mig. Regeringen kallar.
Det är väl något som ska ropas in. Det var bara ett förslag. Regeringen. Det kallar inte du mig, va? En sån jävla fjant. Förstår inte att han vågar visa sig. Bara dags att ropa ut den här fina släckorden. Jag börjar med att läsa upp auktionsvillkoren. 1. Fastigheten säljes i befintligt skick. 2. Handpenning erläggs med en tiondel vid klubbslaget. Återstoden erläggs senast den 15 november. Eller en vecka efter. Välkommen. Tack så mycket. Kan du börja utdelningen på 1 miljon? Kan jag få bud? 500. 500 000, budet. 500 000. 600. 600 000, budet. 600 000. Varsågod. Inga fler bud. 600 000 är det sista. Första. Andra. 700. 700 000, budet. 700 000. Karin, det kom bara. 25. 725 000. 725 000. 725 000. Första. Jag är ju ingen spekulant, det kom ur mig bara. Ja, ja. Andra. 50. Jag vill bara säga det. 750 000. 750 000. Första. Andra. Tack ska du ha. Va? För att du tog med mig hit upp. Det är det bästa som har hänt mig på länge. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig. Det behövs inte. Nu vet jag hur det ser ut. Ja, visste du inte det? Jo. Det har växt i huvudet på mig och blivit större och finare. Det var väl fint? Ja. Men inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag tror inte jag behöver känna någon hemlängtan mer. Första. Andra. 90. 90 000. 890 000 kronor bjudet. 890 000. Vad trögt det går. Och det sista. Ja, det är lite käft. 890 000. Han tänker slå. Ska det gå för 890 000? Första. Andra. Tredje. Och bortgår den för 890 000. Vänta. Jag orkar inte. Godtar du budet? Det här. Hur ska jag kunna göra det? Det borde du väl förstå. Ja, men lugna ner dig nu. Förkastar du budet? Det är väl klart att vi gör. Ja, men följ med här då. Granlund, ursäkta mig ett ögonblick. De förkastar budet. Det är ett skambud. Kan vi förhandla? Vad säger ni? Ja, är det någon idé? Ja, varför inte? Det kostar ju inget. Vi går in. Jag säger ju att det inte är någon idé. Vad gick auktionen på? Jag vet inte, men jag ska be att Gunnar räknar ut det. Ni har inget nytt bud till tysken. Varför vill du veta det? Det är väl intressant. Vi kanske är förmögna. När jag hörde mig själv ropa 700, jag trodde jag skulle svimma. Tänk om det var det sista budet. Då hade ni haft ännu mera skog och en fin gård. Det finns ingen skog på den här gården, den är avverkad. Den växer väl upp. Inte under vår livstid. Du, men jag skäms. Vad ska folk tro om oss, att vi är ute efter att köpa all mark som finns? Ja, det borde väl Bernt ha förståelse för, som han höll på för 20 år sedan. 1,50. Va? Alltså 1,050,000. Ja, det går inte. Det är nog så långt han kan gå, tyvärr. Varför pratar han med dig? Det är väl jag som bestämmer. Bernt. Eller vi. Ja, lugna ner dig. Titta här.
herregud. Jaha. Jaså? Ni fick någonting i alla fall. Går det att sälja det där? Ja, hoppas det. Det är ju mest som en massa skräp. Den här var värdelös redan när jag var liten. Men nu är den antik, Erik. Det är som en annan då. Fast det har inte blivit något större värde på en. Säg inte det. Mamma sätter i alla fall värde på dig. Gör den det? Har hon sagt det? Ja, många gånger. Jag måste ju undra vart jag tagit vägen. Jag måste gå hem. Jag är hem. Det var en hemsk dag. Men det är väl en slut. Vi kan köra hemspegeln åt dig. Nej tack. Hon ska få den av mig. Det blir inga mer bud. De stannar där. Jaha. Så nu är det upp till er. Då blir det ingen affär. Hej. Hur gick det? Är ni fortfarande intresserade? Men vi har aldrig varit intresserade. Du la ett bud i alla fall. Det var ju ett misstag, jag har ju förklarat. Det skulle kännas bra om ni tog över. Vi har så det räcker. Vill han inte gå högre, han, fiskaren? Det är inte mycket. Så ni sa nej? Sälja och ändå ha flera hundratusen i skulder, det verkar ju... Nej, vi måste åka hem. Ja, hem till Elofsrud. Mm. Är ni inte lite intresserade? Ska du också börja? Ser inte hon. Jenny? Så är det. Här ska du få se vad jag har köpt. Sätt dig upp så får du se något vackert. Jenny? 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 Hej. Hon svarar inte. Vad säger du? Hon vaknar inte. Snälla du, gå in. Det är något med mamma. Snälla, vi går in och väck. Gå in och väck henne. Thank you.
Vad var det som gick för 16 200? Slagbordet. Va? Ja, inte det fina utan det gamla skitiga som stod ute i bon med råttgiftsburkarna på. Det var från Gustav den tredjes tid, sa han. 16 000? Var är Erik? Var inte han här när ni kom? Nej. Gud, honom har jag glömt. Jag går ner till sjön. Jag kanske har gått hem. Hem? Ja, visst ja. Nej. Jag går ner till sjön. Erik, varför sitter du här? Här! Sandor! Den är min, du får inte sälja. Kan du sova, tror du? Jag trodde allting var klart. Att vi var fria. Du får tänka på det där imorgon. Men tänk om han blir våldsam. Starka, ja. Men de är ju inte utbildade för att ta hand om. Ja. Jag ska prata med dem. De vill att vi ska köra in honom. Klarar vi det? Ja, visst. Om du kör. Och ni sitter på varsin sida. Var är hon? Får jag låna den? Var är Jenny? Borde ni inte ringa till Bernt? Som ringer nu. Bert Andersson? Ja, hej. Ja.
Vad säger du? När hände det? Jag beklagar. Hur är det med dig, pappa? Jag vet inte. Har han varit så här länge? Sen vi kom hem, ja. Erik, känner du igen mig? Ja. Ska vi gå hem nu? Vad är det som har hänt? Vet du inte det? Jo, men vet du? Vad har du varit med om idag? Jag tuppade visst av lite. Varför står den där Anna-Lisa spegeln där? Den ska jag ta med mig hem. Vi åker till lasarettet. Ja, det är nog bäst. Ja. Men Anna-Lisa spegeln, jag ska ta med den hem. Tack för all hjälp. Men det var en. Förlåt, jag glömde. Jag beklagar sorgen. Tack. Skadad. Den här. 120. Inte mer. En maskin gjort. Vad gör du? Ingenting. Gråter du? Inte. Jag kan inte. Svenska. Det har väl ingenting med svenskar att göra. Jag kan inte gråta. Ska jag ha dåligt samvete för det? Nej. Jag är så ledsen det. Stort svart hål i mig. Men jag kan inte. Jag önskar att jag kunde. Vi har svårt för det i vår familj. Ska du sitta kvar ett tag? Jag tror det. Jag går och lägger mig. I never went to turn me loose.
gamla, va? Nej, det är bara inget. Ja, man blir det. Om man har tur att få leva. Ja, det var inget. Det var inget. Du kommer in och säger att jag har blivit gammal. Så det var inget. Vad menar du? Jag sa vi. V-I. Jaha, ja, vi. Ja. Det är väl inte bättre det? Ja, vad menar du? Jag fick någon... känsla. Fick du en känsla? Ja, nu blir jag rädd. Att allt redan är. Ja, men i så fall blir jag verkligen rädd. Något sånt har du aldrig haft för. Du är väl inte sjuk? Okej, det var bra. Festligt. Vad skulle du säga? Glöm det. Jo, men du fick en känsla. Förlåt. Kan du inte... Willie, förlåt. Jag ber om ursäkt. Ja, det var bara en tanke att... att det är kört. Allt har hänt för länge sedan. Jag vet inte, jag kan inte förklara det. Lena Strid? Det är bara jag. Stör jag? Ah, mamma! Jag skulle ha ringt dig för länge sedan, men det har varit så mycket. Jag trodde att det skulle lugna ner sig en aning, men det blir bara värre och värre. Hur är det med dig? Det är väl bra. Väl? Har det hänt någonting? Hallå? Vad skulle det vara? Ah, vänta nu. Jag hör att det är något. Mamma? Det var det gamla vanliga. Lite ensamt annars så. Är det bra? Mamma ringde. Hon kommer hit imorgon. Hon känner sig ensam så jag bjöd dit henne. Hur länge stannar hon? En vecka hoppas jag. Vad bra. Kanske man kan få en ätbar tise som omväxling. Förlåt? Jag sa inget. Ätbart som omväxling? Du, då kan du ta hand om det här. Billy? Jag ska gå ut och prata med Mia. Ja, men vad är det för något? Fiskgratäng. Gör den ätbar. Men vad fan? Men vad är receptet då? Recept? Och så bara går hon. Min käft kommer att ta livet av mig. Mamma ringde. Jaha. Hon kommer imorgon. Kan du hålla henne borta från stallet? Nej, det kan jag inte. Hon ska vara här en vecka. Åh, herregud.
Vad ska jag göra då? Ta semester? Du ska prata med henne. Ha. Vänta! Mia! Vänta, säger jag! Mia! Mia, kom ihåg en sak. Du ska komma ihåg en sak. Du är här tack vare mig. Och jag kan se till att du åker härifrån också. Gå inte undan när jag försöker prata med dig. Gör inte om det. Jag ska ju åka härifrån. Var inte barnslig. Du sa ju det. Skärp dig nu. Du är inte någon tonåring längre. Du är faktiskt vuxen. Det är dags att börja bete sig som en sån. Vad flinar du åt? Ingenting. Mamma och jag är helt överens. Vi ska aldrig ses mer. Vi är färdiga med varandra. Det är inte alls det. Varenda gång hon ringer frågar hon efter dig. Och jag hör att hon får hjärtklappning när vi pratar om dig. Av ilska då, va? Du vet inte vad jag har gjort mot henne. Det spelar ingen roll längre. Är det säkert att hon vill prata med mig? Ja. Hon vill inget högre. Hur länge har du varit inne? Men var det potatismoset? Det ska ju spritsas runt om. Mia har lovat att hon ska försöka prata med mamma. Och jag ska medla mellan dem. Jaha. Nu ska du säga det är som att sätta bocken till trädgårdsmästare. Jag har inte sagt ett ord. Han faktiskt betalar själv, så utfattig är jag inte. Ja, men jag skulle ju hämta dig. Och vad har du där nu? Har du köpt presenter nu? Tänker du skälla så kan jag vända tillbaka på en gång. Ja, mamma. Du behöver inte vara rädd, hon jobbar i affären idag. Hon är en annan människa nu. Men det är inte jag. Vad hon än har gjort, det är ju snö som föll för en massa år sedan. Det var ingen snö. Hon var ju sjuk när det där hände. Ja, vad det nu var. Nu, hon är en helt annan människa. Ja, jag hörde att du tror det. Nu, hon är jättefin. Men det är något som fattas. Hon kan inte umgås med människor, bara med hästar. Ja. Låt henne göra det då. Och jag tror, jag vet att hon behöver kontakt med dig för att bli människa igen. För att bli hel. Vill hon det? Hon vill inget högre. Har hon sagt det?
Gud vad fint du har gjort. Vad gör du? Jag försöker komma ner i mig själv. Är det någon sorts yoga? Nej, jag andas bara. Så länge jag kan. Jag skulle behöva en sobril. Det behöver du inte. Det är ingen ovän du ska träffa. Det här ska bli trevligt. Haha. Jaha, där är du, ja. Hej. Hej. Jag kände nästan inte igen dig. Hur är det? Jo, tack, det är bra. Hur är det själv? Jo, då. Kunde vara värre. Ja. Sätt er. Jaha. Ja. Lena sa att du ville prata med mig. Va? Ja. Har jag fel? Du sa ju att hon ville prata med mig. Jaha. Till mig sa hon att du ville träffa mig. Att du inget högre önskade. Då så. Tack så mycket. Vänta nu, mamma. Sätt dig. Snälla. Sätt dig, säger jag. Jag orkar inte vara en vägg mellan er längre. Nej, du har sagt det. Är det därför du ljuger för mig? Jag ljuger inte. Ni vill prata. Mor och dotter kan inte vara så hatiska. Det är inte naturligt. Du vet inte vad jag har gjort. Jag vet tillräckligt. Jag har försökt att berätta för dig. Men du vill ju inte höra. Du hör inte på mig heller. Jag vet att du var narkoman. Att du stal från mamma. Mm. Men det var ju så länge stal sedan. Stal från mamma, det låter ju inte så farligt. Hur var det då? Jag tror inte du vill veta. Du vill inte veta någonting egentligen. Håll inte på så där. Vad är det för hemligheter ni har? Du kan ju inte ens berätta varför du började knarka. Du hade ett fint jobb. Du var reseledare. Vi fick vykort från hela världen. Jag var så avundsjuk. Reseledare. Det låter fint, men det kan vara jävligt hårt. Det började med att hon alltid ville låna pengar när hon kom hem. Ett par hundralappar. Om det är mitt i natten. Om man ska ta emot försenade turister, de är griniga. Om man ska vara pigg och glad och klar i huvudet. Hon betalar aldrig tillbaka. Och jag tyckte det var konstigt. Och ibland måste man vara vaken 30 timmar i sträck. Hon hade ju bra inkomst. Och en gång, när jag var svimfärdig av trötthet, då var en kompis som gav mig en liten vit tablett. Hon brukar inte slarva med pengar. Som gjorde mig fullkomligt glasklar i huvudet. Och jag blev enormt glad och effektiv. Sen ville hon låna 1000 lappar. Så jag skaffade egna tabletter och tog dem när jag behövde. Och när jag sa nej började det försvinna värdefulla saker hemifrån. Det var bara det att jag behövde dem varje dag för att orka med skiten. Jag letade och letade. Jag kunde inte förstå vart de hade tagit vägen. Jag kunde ju inte tro. Och ibland tog jag för mycket och blev manisk och tänkte 10 tankar på en gång. Att min egen dotter stal från mig. Och man blir väldigt sexuellt upphetsad och man får enorma orgasmer. Vill jag inte veta något om. Det var kristallvaser och matsilver. Jag trodde att jag kunde kontrollera det och hålla det på en lagom nivå. Men så... antikt porslin. Så träffade jag en kille som lärde mig att injicera tang. Det träffade mig mitt i livet. Jag har aldrig känt något liknande.
Och från och med den stunden så hade jag bara ett intresse. Jag ville vara i det där hela tiden. Men den verkliga chocken, den fick jag när jag gick igenom bankfacket. Men det går ju inte. Till slut så måste man ta en spruta för att orka tvätta sig, och sen så skiter man i det också. Allt jag hade sparat till mig själv och er var borta. Gamla smycken, pengar, allt. Sista gången hade hon en karl med sig som letade igenom våningen efter värdesaker. Och när han inte hittade något krävde han att jag skulle ringa till försäkringsbolaget och sälja min livförsäkring. De slog mig. Han tog stryptag på mig. Till slut orkade jag skrika så att en granne kom in och räddade mig. Sen har jag sluppit henne. Du har bara sett henne som en ömkansvärd liten stackare. Du har aldrig sett det där sjuka, ondsinta djuret som hon har inom sig. Och nu vill du att jag ska prata med henne och förlåta henne. Men det kan jag inte. Jag är ledsen. Jag kan inte. Hallå, Tora. Här luktar det gott. Ja, hoppas det. Lena. Hon mådde inte riktigt bra, så hon ligger och vilar. Så hemskt allting. Jag vill bara sova. Jag kan inte. Vad är det för en värld? Jag orkar inte med den längre. Det är bara... ondska. Hur ska det gå för barnen? De är ensamma i stan. Hur ska de klara sig? Känner du hur gott det luktar? Lammgryta med vitlök. Gå ner och ät, du. Som kan. Det luktar. Vad är det för kryddor, tror du? Vitlök. Ja, men det är någonting annat. Det är någonting som de blandar i oljan. Åh, gud vad hungrig jag blir. Jag ska inte ens tänka på sån mat, va? Jag borde leva på kruska, kny och lätt fil och... Ja, vad ska jag säga då? Varför kan inte vi vara som dem? De skiter ju att de blir stora som hus. Deras gubbar gillar ju det. Fast jag vet inte. De glog ju efter snygga tjejer. Zdravo, Ashema. Kakoshi. Stojna nogama.
Dörrkimse, dörrkimse. Da bra, da bra. Vad är det för språk? Jugoslaviska skulle du föreställa. Kan du prata det? Ja, några fraser. Jag var gift med Jugoslav. Frid över hans minne. Har inte jag sagt det? Jo, visst, visst. Ja. Titta på henne. En gammal bondkärring. Precis som jag. Hon vet inte vad hon ska göra. De hade en liten gård i Bosnien. Hon skulle ju varit där nu. Ha? Nu går hon där mellan centrum och lägenheten och vet inte vad hon ska ta sig till. Precis som jag. Du? Vad fan säger du? Ja, jag är väl också en gammal bondkärring. Ja, jag vet inte heller vad jag ska ta mig till. Skillnaden mellan oss det är att hon... Att hon vet vad hon kan leva på, något bidrag, men det kan inte jag. Vad fan lever du på då? Det är de sista sparpengarna som går nu. Är du alldeles koko? Du har ju rätt till bostadsbidrag, socialbidrag. Har du inte sökt det? Skäms va? Hederlig svensk bondkärring tigger inte fattighjälp. Eller? Jag menar, du har inte betalt skatt eller så? Nej, inte mycket. Du har inte gjort någon nytta överhuvudtaget, väl? Lisa! Du har ju rättigheter du med. Fast du är en gammal sketen bondkärring. Du, jag vet vad du ska göra.